Nej, nej. Vi ska prata om att vi blir allt tjockare till och med. Och det är inga, det är liksom inga små siffror det handlar om. Nej, utan det handlar om Världshälsoorganisationen WHO som igår kom med en rapport om med tjocktoppen kan man säga. År 2030 så kommer var fjärde svensk man att vara överviktig och något färre kvinnor, men ungefär var femte. Och på Irland så är det så många som 9 av 10 män som kommer att lida överviktig. Ja, Grekland också spår man. Maj-Lis Helenius, hjärtligt välkommen. Tack, professor i allmän medicin och håller på med kardiovaskulär prevention som det så fint heter på Karolinska institutet. Kan de här siffrorna stämma? Nej, jag hoppas att de inte kommer att göra det. Det är en prognos, ska vi komma ihåg. Men ser det så illa ut just nu inför framtiden? Om kurvan fortsätter uppåt på samma sätt som den har gjort i 10-20 år, då kan det här stämma. Men jag tror faktiskt inte det. Varför inte? Sverige är ett litet, trendkänsligt land. Om vi lyckades halvera antalet som dör i hjärtinfarkt, livslängden har ökat. Så varför skulle vi inte rå på det här? Och handlar det då, om man jämför med hjärtinfarkten, om förebyggande arbete eller om bättre behandlingar? Förebyggande naturligtvis. Måste starta tidigare. Och det sker ju nu. Det kommer att ta tid, men jag är faktiskt lite hoppfull när det gäller Sverige. Och vi ligger bättre till än många andra länder i södra Europa till exempel. Men grunderna för problemet är att vi inte rör oss. Mm. Och vi rör oss inte därför att vi inte behöver röra oss i arbetet, eller? Och jag är glad att du tar det i den ordningen. Aha. För att om man läser pressutskicket som gick ut, eller om man tittar på Google, så hittar du alltså 70 miljoner träffar på mat och övervikt. Men under 1 miljon träffar på rörelse och övervikt. Vi har glömt det där att vi sätter inte sprätt på några kalorier längre. Ja, fast går det? Jag satt och funderade på det där igår hemma. Såvida man liksom inte inrättar studsmattor i liksom mötesrummen på SCA, så kommer det ju vara så att vi, väldigt många av oss, jobbar sittande vid våra arbetsstationer. Och måste man inte då också tänka på maten? Jo, naturligtvis. Det måste vi. Tallrikarna har ju blivit större. Vi småäter. Det är inte bara vad vi äter utan hur vi äter. Men alltså, bara genom att stå och jobba, gå möten, sträcka på benen en gång i halvtimmen. Alltså, du kan stå bort 10 kilo på ett år om du har ett sittande jobb och börja stå några timmar varje dag. Det är sant. Ja, alltså, en vecka har ju 168 timmar. Låt säga att vi sover 50. Sover i duschen till och med, hörde jag. Det var det roligaste telegrammet. Ja. Och så har vi någon som går och tränar 3 gånger i veckan. Och honom eller henne betraktar vi med beundran. Men det är ju 116 timmar kvar. Många av dem är vi på jobbet. Alltså att bara resas upp och använda muskler i lår, bäcken. Då förbrukar det många, många fler kalorier. Det är de här skräckexemplen. I det här fallet så var det Grekland och Irland där 89-77%. Och då tänker man, ja, det är länder som har ekonomisk kris. Ja. Det finns en klassdimension i den här problematiken. Det gör det verkligen. Och det är också något, det tycker jag egentligen är det mest tragiska. Att gapet mellan, framförallt, det handlar mycket om utbildning. Kort och lång utbildning i Sverige. Och hälsa då, övervikt bland annat. Det har ju ökat i Sverige 2015. Det är inte bra. Och hur kommer man åt det? Genom att göra hälsa tillgängligt för alla. Till exempel skolan, barnavårdscentral. Mm. För alla går i skolan. Där ska vi inympa en positiv syn till att dansa, vara ute och leka. Hörde jag dansa? Ja, precis. Okay. Dansas alldeles för lite i det här landet. Det håller vi med om. Ja. Men om man då tittar på den etablerade medicinen. Mm. Vad har man, finns det någonting man måste förändra i synen på människan där för att det här verkligen, verkligen kunna förebygga? Ja, nu har ni ju bjudit hit mig som jobbar med prevention, så jag brinner ju för det naturligtvis. Men det händer väldigt mycket bra nu. Jag skulle önska att vi lyfter de här positiva exemplen. Sjukvården är på väg att satsa mycket mer på prevention. Jag tror alla inser idag att vi kan inte bara vänta tills hjärtinfarkten eller tjocktarmscancern eller något annat är ett faktum, utan vi måste sätta in stoppbockar tidigare. Mm. Och det är inte bara så att säga, välmåendet för personen, det är en finansiell dimension i det här också. Det kostar hur mycket som helst. Då. Det är det verkligen. Men många upplever ju att det är livsstilsförändringar det handlar om. Och beroende på hur man har det övrigt i livet så kan det här vara ganska svårt. Mm. Och det är också svårt att få det här stödet inom den etablerade sjukvården om man inte betalar för det själv. Mm. Det är det.
Trots att Sverige var faktiskt det första land i världen som 2011 fick riktlinjer från Socialstyrelsen som säger att alla som behöver hjälp med ohälsosamma matvanor, brist på rörelse, alkohol, nikotin ska få stödhjälp i svensk hälso- och sjukvård. Här i Stockholm till exempel har man öppnat 3 nya livsstilsmottagningar som jobbar bara med livsstilen. Mm. Vad bra. Mm. Ja, vi hoppas att WHO har fel och att du har rätt. Det hoppas jag också. Ja. Hur mycket motionerar du själv? Jag går i alla trappor. Jag är gympafröken sedan 40 år tillbaka på torsdagskvällar. Det är roligt att röra på sig. Det är ju det. Ja, du dansar inte alltså. Jo, jag dansar. Vad roligt det vore när man hade liksom, alla styrelsemöten ägde rum och folk stod och hoppade på studsmattor. Du valde SCA som exempel. Jag tänkte att just de skulle behöva det kanske. De har inga andra fordon kvar. Ja, de jobbar bland annat med såna här hälsoprodukter. Och sånt. Tack för att du kom. Tack så mycket.